Där. Hej och välkommen till det som är den sjunde upplagan av Samspel Arena. Mötesplatsen där vi sprider kunskap och resultat från forsknings- och innovationsprogrammet Samspel i ett branschkontext. Jag heter Johanna Barr och jobbar på Power Circle, och med mig här har jag också Peter Benevit som jobbar med programmet Samspel från Energimyndigheten. Ja, hej Johanna. Hej Peter. Vi kommer idag ha temat flexibilitet, och det här har ju varit ett tema flera gånger på Samspel Arena, men idag så ska vi ta upp flexibilitet ur lite andra perspektiv än vad vi gjort tidigare. Både när det kommer till drivkrafterna hos elkonsumenter att vara flexibla, huruvida den här omställningen är inkluderande, men också fokusera lite specifikt på kommersiella fastigheters möjlighet att vara flexibla resurser i elsystemet. Men jag tänkte, innan vi sätter igång, så tänkte jag att jag skulle fråga dig, Peter, som jobbar med samspel. Vad är det du tycker om med det här formatet Samspel Arena? Ja, tack så mycket. Det finns flera saker som jag gillar med det. Men dels tycker jag att vi ofta brukar ha väldigt relevanta sakfrågor som vi diskuterar. Och jag är väldigt nyfiken på att lära mig mer om just dagens ämne. Så att det är både väldigt lärorikt på så sätt, men sen tycker jag också att det är ett fantastiskt sätt för mig från Energimyndigheten då, till exempel, att få se vad som händer och har hänt i de här olika projekten som vi har finansierat via Samspel, och dessutom att få se, ja, lära känna projektledarna lite mer och de som jobbar i projektet. Så det finns flera saker som jag gillar med det. Ja, men toppen, och vi ska ju få lära känna flera projekt idag, 3 stycken närmare bestämt, och också prata med flera aktörer från näringslivet som jobbar med angränsande teman. Men du ska få lyssna, Peter, så hörs vi igen precis i slutet av dagen. Ja. Den första delen som handlar om elkonsumenter som flexibilitetsresurs. Och där så ska vi börja med att prata med Kajsa Bartos-Kätting vid Uppsala universitet, som har ett av de här forskningsprojekten i Samspel som heter Privata, kommersiella och offentliga elkonsumenter som flexibilitetsresurs. Och därefter kommer vi också få möjlighet att prata med Mats Karlström på Ferroamp och Jesper Björkman på Krafthem. Men vi börjar med att välkomna Kajsa. Tack så mycket, Johanna. Hej Kajsa, tack för att du är med oss. Ja, men jag tänker, du både har ju och har haft flera forskningsprojekt inom programmet Samspel. Varför behövs just det här projektet, och vad är huvudfrågeställningarna? Jag kan börja med att kommentera det du sa precis, att jag har haft flera projekt i just det här programmet, och det är kanske inte en slump, eftersom forskargruppen som jag leder, User Uppsala Smart Energy Research Group, ofta samverkar i stor utsträckning och ägnar oss åt förhållandevis tillämpad forskning vanligtvis. Så det är nog anledningen till att vi har hamnat i just det programmet. Sen varför det här projektet är viktigt, jag skulle säga att det här och all annan samhällsvetenskaplig och humanistiskt inriktad forskning är viktig. Jag skulle väl säga att merparten av den forskning som sker inom området ofta är tekniskt inriktad, och det är nog riktigt så. Men den här forskningen har också en viktig roll att fylla. För att vi ska få en snabb omställning, alltså måste vi ha en snabb omställning av energisystemet, så måste vi ha användarna med oss på det tåget. Vi måste skapa acceptans för den teknik som utvecklas och en medvetenhet om vilken samhällsnytta den ska fylla för att skapa en investeringsvilja och så vidare. Mm. Och vad är huvudfrågeställningarna i just det här projektet?
Ja, vi har ju ett särskilt fokus på efterfrågeflexibilitet här då, för att möta problemet med kapacitetsbrist i elnäten. Och på ett övergripande plan så det vi vill göra är att mäta den potentialen i olika kundgrupper. Hushåll, men även privata och offentliga verksamheter. Vilken effekt olika interventioner, som vi kallar det för, men vi har ett särskilt fokus här på effekttariffer och individuell återkoppling via en app. En allmän informationskampanj och energirådgivning. Så alltså vilken roll de här olika åtgärderna kan spela i det avseendet. Alltså dels på konsumtionsmönstret i sig, men också på medvetenheten. Alltså vilket i sig liksom förväntas ha en påverkan på lastkurvan i slutändan. Och det är lite spännande. Som du säger så är det ju många projekt inom samspel som har en teknisk karaktär. Men hur går ni tillväga för att undersöka det här? Dels så har vi ju en teoretisk utgångspunkt. Och som jag sa så är vi ju en tvärvetenskaplig grupp. Framförallt skulle jag säga psykologer, ekonomer, forskare inom informationsteknik och energiteknik och en och annan ekonom. Men den teoretiska utgångspunkt som vi framförallt har i det här projektet är psykologiska teorier och social marknadsföring, social marketing som det heter på engelska. Och tanken här är att man utgår ifrån traditionella marknadsföringsteorier där syftet ju förstås är att med så stor vinst som möjligt sälja olika produkter och tjänster. Medan man i det här fallet då utgår ifrån samma teoretiska ramverk men har ett helt annat mål, nämligen att uppnå samhällsnytta. Mm. Och den empiriska kontexten då, den omfattar ett samverkansprojekt mellan Ellevio, elnätsbolaget i Stockholm, och Stockholms stad, som har ett gemensamt projekt i Älvsjö där de på olika sätt ska jobba med kapacitetsbristen i det området. Och även ett samverkansprojekt i Sala och Heby trakten där vi jobbar med elnätsbolag, det är tre olika elnätsbolag i det området, och med energirådgivare och energikontoren, för att vara kortfattad. Där vi då jobbar med energirådgivning och den här allmänna informationskampanjen. Och förstår jag det rätt då att ni då empiriskt kommer testa de här olika, vad ska man säga, incitamenten eller återkopplingsfunktionerna för att se vad som verkar frigöra mest flexibilitet hos de olika kunderna? Jo, precis. För att ta några exempel då, så utgår vi ifrån en teori inom psykologin som heter Theory of Planned Behavior när vi utformar en enkät för att lära oss mer om drivkrafter och hinder för att vara flexibel i sin konsumtion. Och den här teorin i sin tur då utgår ifrån att allt egentligen mänskligt beteende styrs av olika variabler, bland annat eller för att vara konkret, våra attityder, de sociala normerna som omgärdar ett specifikt fenomen och både upplevda och faktiska hinder för det som man för tillfället studerar. Mm. En annan är när vi utformar, eller jag ska säga bidrar till att utforma den här informationskampanjen, för det är ju egentligen inte forskarnas informationskampanj utan
det är elnätsbolagen och de andra organisationerna som deltar där. Så utgår vi ifrån från den här social marketing som jag beskrev. Sen är det så som det är det som forskningen är. Så förutom att resultaten förhoppningsvis kommer till nytta i verkligheten inom citationstecken, så föder man ju då tillbaka och bygger på med ytterligare kunskap på de teorier som finns rent akademiskt. Och jag tänkte komma in lite på det, för det är säkert många som är väldigt nyfikna på att se vilka resultat som kommer ur det här projektet. När och hur kommer ni publicera resultat så att man kan följa om man är nyfiken? Vi har en hemsida där, alltså via den kommer man också åt de publikationer som vi löpande vart efter resultaten kommer publicerar. Sen har vi ju en referensgrupp via vilken vi också hoppas på att kunna sprida relevant information. Sen är det väl så att jag hoppas mycket på Power Circle också. Vi har ju lite samarbete där. Ja, men det är bra, precis. Det är bra att bolla tillbaka, för det är ju faktiskt också vårt uppdrag. Så att vi kommer absolut se till att det kommer ut via oss, men också via framtidenselsystem.se till er alla. Jag tänkte jag hinner med en fråga till innan vi ska prata med Mats. Men det är säkert flera som har fått med sig att ni har det här projektet Dansmästaren, dansar elbilsägare efter det lokala elnätets pipa. Kan du säga någonting kort om om de här två projekten hänger ihop på något sätt? Ja, inte formellt förstås, men ämnesområdesmässigt absolut. För det syftar ju också till att adressera efterfrågeflexibilitet. Men den här gången då inte från elkonsumenter, utan från perspektivet elbilsparkörer och deras engagemang för smart laddning. Så det är kopplingen. Just det, en väldigt, eller vad ska jag säga, en nischad grupp konsumenter kan man säga då, kanske. Ja, det är absolut det kan man säga. Ja, men tack så jättemycket Kajsa. Du ska få komma tillbaka alldeles strax och prata i panelen. Men vi ska få upp Mats Karlström från Ferroamp. Så tack så länge. Hallå, hallå. Hej Mats, som är marknads- och försäljningschef på Ferroamp. Välkommen. Hejsan, jag är faktiskt affärsutvecklare nu för tiden, så jag får nöjet att sitta på den här typen av seminarier och berätta om Ferroamp. Ja, men då ber jag om ursäkt. Det var tur. Nej, det är ingen ursäkt. Det är bara så. Men jag tänker att jag tror att de flesta har stött på Ferroamp, för du kanske kan säga någonting kort om vad ni gör. Ja, vi är ett svenskt företag som gör teknikprodukter. Ett skalbart och dynamiskt sätt att koppla ihop solel och energilagring och batterier med batterier och även laddinfrastruktur i fastigheter med syfte att hålla koll på nätanslutningen. Så i ett sätt så konkurrerar vi eller ersätter traditionella solelväxelriktare. Och men när man ändå gör en stor investering på solceller så kan man alltså bygga teknik som liknar lite grann ett lokalt energilan, local area network. Men för energi. Och då blir funktionen och dynamiken, skalbarheten, modulariteten och framtidssäkerheten ungefär som när vi börjar använda datalan för datorer och pintrar. Och nu ansluter vi alla möjliga saker. Mm. Så vi ser nu när vi är i början på omställningen att vårt fokus, vårt applikationsfokus, är att se till så att vi håller kontroll på nätanslutningen. Men möjliggör alla de funktionerna i fastigheterna med solceller och laddplatser. Och kanske andra saker framöver. Vi möjliggör det på ett så effektivt sätt som möjligt. Och gör fastigheterna i bara av farten till resurser i elnätet. Så skulle man kunna säga. Så det är hårdvara, mjukvara, molntjänst. Men syftet är att göra fastighetsägaren. Ge honom kontroll över även så kallade effektkostnader. Elnätkostnader. Inte bara energikostnaderna. Ja, men det tyckte jag var väldigt
bra pitchat. Mm. Vilken typ av kunder är det ni jobbar mot? Vi har ett fastigheter, men det finns ju massa olika typer av fastigheter. Ja, i och med att det är skalbart och kan adresseras till en liten villa, så har vi väldigt många villor nu som köper solceller men också elbilar. Ja, då kommer du direkt på problemet att nätanslutningen kanske inte räcker om du har en huvudsäkring eller någonting sånt här. Ja, om man då inte köper bara solcellsanläggningen som en apparat och laddboxen som en annan och sen så går man till elektrikern och höjer huvudsäkringen, utan man tänker det här ska nog fungera ihop på något vis, så säljer vi då både kraftelektroniken som styr då solcellernas produktion, styr även laddarens effekt så att inte huvudsäkringen går, och där vi då ändå behöver hjälp så finns det möjlighet om ett batteri, och allt det här då kommer att skötas automatiskt. Och precis samma funktion som vi har för den lilla villan så kan vi ha för BRF eller för bostadsfastigheter i stora allmännyttan, men även för kontorsfastigheter, köpcenter där vi ser en explosion framöver här med behov av effektiv, nyttig laddning, kontorsfastigheter så där man vill kunna ladda på kontoret, men om konsekvensen kan annars bli att man helt enkelt får gräva i backen och stoppa in nya nätsladdar. Det är där vår teknik gör den stora skillnaden. Mm. Så hela regionen, men kanske inte så mycket industri, alltså de riktigt stora aktörerna, de har andra fokus att spendera sina pengar på. Men allting nedanför skulle jag säga, kontors, köpcenter, ner till villan. Lantbrukare. Och jag tänkte faktiskt, jag hade en fråga här till dig om liksom lite vilka kunder ni ser störst aptit från. Men jag tänker att jag sparar den till panelen. Och sen så tänkte jag fråga, jag vet ju att ni har också medverkat i flera forskningsprojekt inom samspel. Är det så att ni medverkar i några forskningsprojekt nu, oavsett om det är samspel eller någon annanstans? Ja, ett forskningsprojekt med ett finskt konsortium där vi ska bygga i princip allting i den moderna staden. Vi är en del leverantörer i här när det gäller elbilsladdning som är bidirektionell. Det vill säga att man ska kunna ladda i och ur elbilar och integrera det i en affärsmodell. Givetvis också mycket om solel, de lokala näten. Så att det är en mer helhetsbild där vi levererar vissa delar. Och sen har vi ett annat projekt som för oss i alla fall är en delvis forskning, och det är ett samarbete med Polestar och CETEC, där vi gör också där då en liten mindre bidirektionell laddare som gör att man ska kunna använda elbilens batteri som en del av fastigheten. Så de två är väl det. Annars är vi inne mycket nu att försöka göra våra produkter. Vi är mindre inne i innovationsfasen, utan nu handlar det om att skala upp det här och leverera till andra marknader. Det förstår jag. Ja. Jag får tacka dig nu för Mats. Tacka dig för nu, Mats. Och sen så ses vi om typ 5 minuter i panelen. Så ska du få prata mer. Tack. Och då får vi in Jesper Björkman som är affärsutvecklingschef, blir väl på svenska, på Krafthem. Välkommen. Det stämmer. Tusen tack. Och samma sak med dig. Jag tänker att det är många som har hört talas om Krafthem, men du kan få berätta lite kort om vad ni gör ändå. Absolut. Så Krafthem driver och utvecklar ett virtuellt kraftverk där vi har rollen som vi kallar teknisk aggregator, där vi är främst en teknikleverantör som helt enkelt möjliggör för resurser i elsystemet att skapa värde från den flexibilitet som de här resurserna besitter, vilket innebär den dagliga handeln mot flexibilitetsmarknader och optimeringen. Och vilken typ av kunder är det ni erbjuder era tjänster mot? Vi jobbar främst mot företag i dagsläget, och jag nämnde det lite tidigare. Vi ser vår roll som en teknisk aggregator, vilket innebär att vi ofta inte har den kanske slutgiltiga kundkontakten, utan vi samarbetar med företag som skulle vara ett företag som Ferroamp, som Mats beskriver. Liksom deras roll har ju, de har en betydande mer kundkontakt, och det är det de är bra på, där vi helt enkelt kommer in som den tekniska aggregatorn, och vi ser företag som är mer kommersiell aggregator, och det kan vara energibolag, laddoperatörer, tillverkare som så sagt har kundkontakten och faktiskt har en samlad portfölj av resurser som vi sen kommer
in som ett lager ovanpå för att helt enkelt samla ihop de här resurserna och bidra med flexibiliteten mot olika typer av marknader. Jag förstår. Och vilken, egentligen två frågor, både om du kan säga någonting om de olika resurserna som ni kan hantera med er teknik, men också vilka marknader ni fokuserar på i dagsläget. Absolut. Så vi jobbar i dagsläget med aggregering av elbilsladdare via en mjukvarulösning. Men sen har vi också jobbat väldigt mycket inom det sista halvåret med storskaliga solparker. För helt enkelt flexibilitet på en av Svenska Kraftnäts marknader som är relativt nyöppnad, som heter FCRD-ned, där man kan stänga av produktionen i fall av överproduktion och där vi har en frekvens som är för hög. Sen jobbar vi också väldigt mycket med batterier på sistone, och det kan vara allt från villabatterier upp till storskaliga batterier. Vad ser ni den största potentialen just när det kommer till batterier? Man tänker på att de här småskaliga till de större. Största potentialen just nu är ju verkligen att de ska kunna bidra med systemtjänster till kraftnätet. Mm. Och så för att adressera din tidigare fråga, så jobbar vi främst idag mot den nationella marknaden hos Svenska Kraftnät. Mm. Ja, men spännande. Och jag tänker, vi har ju pratat med Kajsa lite om liksom, kanske med lite sociala drivkrafter eller hur man ska jobba för att få kunder att frigöra sin flexibilitet. Men har ni tittat någonting på liksom, den rent ekonomiska drivkraften, vad man faktiskt som kund, antingen företag eller privatperson, kan tjäna på att ha sina resurser som flexibla resurser i systemet? Absolut, men det är väldigt svårt att säga någon exakt siffra. Men det är väl en av de huvudsakliga drivkrafterna i det vi jobbar mot. Absolut, men sen som sagt, det beror lite på vilken typ av marknad man kan vara med på. De lokala flexibilitetsmarknaderna är ju fortfarande lite i sin linda. Men så att det är svårt att säga exakt, men det är definitivt något som vi jobbar mycket med. Mm. Jag slänger in en liten bonusfråga här innan vi tar upp resten av panelen. Men är det så att ni på Krafthem är med i några forsknings- eller pilotprojekt? Alltså, jag tänker att hela projektet är hela tiden en utveckling av er verksamhet. Men är det några forsknings- eller pilotprojekt som ni deltar i på något sätt just nu? Vi har två stycken olika som jag kan nämna. Ett är ju ett pilotprojekt för FCRD-ned från förnybara kraftkällor, som då är en solpark. Och sen också ett till forskningsprojekt tillsammans med Solkompaniet och Solgrill om en smart solpark som även innefattar batterilager och ultrakondensatorer på en och samma sajt. Och det är ett Energimyndigheten-projekt. Ja, ah, superspännande. Det kommer det här med storskalig sol. Men tack Jesper. Då tänker jag att du ska få vara kvar och sen så plockar vi upp även Kajsa och Mats. Så där, toppen. Alla är här. Men jag tänker, nu har vi lite olika perspektiv från er alla tre. Vad skulle ni säga är den starkaste drivkraften för konsumenter att vara flexibla resurser? Det här kan ju säkert skilja sig lite beroende på typ av konsument. Jag kanske bollar fråga till dig först, Kajsa. Ja, jag hoppades nästan på det. Jo, men det stämmer absolut att drivkrafterna skiljer sig förstås åt beroende på om vi pratar om hushåll eller företag. Men jag har ju faktiskt mätt det, och ytterst så är det en önskan om att bidra till en hållbar utveckling för yngre och kommande generationer, tätt följt av klimatfrågan och miljön. Och först därefter så kommer ekonomin. När det gäller företag så vill jag lyfta en sak, och det är att inte alla förstås, men de som har en verksamhet som innebär att de är medvetna om det här, där börjar det skapas en oro för att man kanske också inom en ganska snar framtid inte kan få tillgång till den kapacitet som man har behov av i sin verksamhet. Att det finns en sån drivkraft.
Mm. Och för övrigt så är det förstås viktigare med investeringar för företag att det är lönsamt i slutändan än vad det kanske faktiskt är för hushåll. Mm. Mats, har du några erfarenheter från allt ert arbete med olika typer av kunder? Ja, jag håller ju med Kajsa 100% att man kommer in i tratten så att säga från olika håll. Och då är det just det här enskilda perspektivet att man ser att det här är någonting som kan hota en eller ser något som hotar världen och man vill vara delaktig i det. Det är den första intressebiten. Men när du sen kommer ner i tratten och ska göra en faktisk investering, då är det ju självklart att då skalas en hel del av beroende på vad man har för möjligheter. Och då blir det ekonomin. Mm. Och för oss då försöker vi måla en bild och förklara att den teknik som man installerar redan idag i sina fastigheter och kanske redan har i fastigheten kan med lite smarthet och genom att man, som jag sa tidigare, tittar även på nätanslutningen generellt, så kan den utnyttjas både för ett bättre lönsamhet, alltså ett ekonomiskt en fördel innanför mätaren, utan man ens talar om flexibilitet och balanstjänster så att säga. Bara genom att spara kostnader på effektrelaterade kostnader och optimera systemet. Men bara man sneglar på nätavgiften så har man också då en möjlighet att med samma teknik, samma tänk, nu när vi då får Jesper och Krafthem och sådana aktörer och Svenska Kraftnät, då öppnas möjligheten att med samma teknik också kunna få nya intäkter. Alltså det blir två flöden egentligen på ens investeringen som belöning för att man är engagerad, gör en faktiskt installation som syftar till mer än att bara tillföra en funktion i huset. Och då får du belöningen av att bli hållbar, skalbar och kunna vara en del av resursen, del av lösningen istället för en del av problemet. Mm. Sen kan jag också bara nämna lite snabbt, om du tar skillnaden mellan fastighetsägare eller villaägare, så ser vi också en tydlig trend att kommunala bolag, de har ett större intresse nu, visar större intresse att ta hand om det lokala nätet. Och då blir flextjänster mycket mer intressanta för dem ur framtidsstrategi än balanstjänster till exempel. Mm. Så det är en tydlighet att många kommunala bostadsbolag, de säger att det viktiga för oss det är flextjänsterna. Sen att vi kan använda exakt samma teknik, samma investering för balanstjänster och minska våra kostnader, det är en annan femma. Men vi ser en tydlig sån trend. Allra helst där man inte har ett kommunalt ägt energibolag. Mm. Spännande. Jag tänker Jesper, har du någon kommentar kring drivkraften eller hur de samverkar eller vilken som är störst? Jag tror Mats täckte det mesta från vår synpunkt, men något som jag kan tillägga från det Kajsa nämnde kring nya elnätsanslutningar och med kapacitetsproblemet, det är ju det här med, alltså, vi har haft också några dialoger med elnätsbolag där smart teknik som kan vara till exempel från Ferroamp och som möjliggör att man kan vara flexibel i sin elkonsumtion, dels bakom mätaren och sänka sina kostnader, det är också något som verkligen elnätsbolagen nu ser att det kan ju möjliggöra att de kan säga ja till nya anslutningar och vissa industrier eller många industrier och större företag, de kanske vill ha en jättestor nätanslutning på säg 10 megawatt men de har inte stenkoll på när de 10 megawatten och hur deras effektprofil ser ut och de kan i de flesta fallen vara väldigt flexibla i sin konsumtion och där kan ju teknik verkligen hjälpa till att elnätsbolagen också kan ansluta nya typer av industrier och sen som sagt också tilläggstjänster mot både balans och balanstjänster nationellt men också lokala flexibilitetsmarknader kan ju också förbättra deras business case. Just det. Det är spännande, det är väldigt många olika drivkrafter för olika aktörer. Vilken taktik ska vi använda för att fånga upp de här olika kunderna? Det är ju det ni forskar på Kajsa bland annat. Jag tänker kanske skicka frågan till dig först Mats den här gången som jobbar ut mot kunderna. Ja, vi ser ju självklart att å ena sidan så handlar det om att skapa nya affärsnyttor, affärsmöjligheter för installatörerna. Återigen talar vi om pengar, drivkraften för installatörerna att kunna leverera någonting mer än
bara en solcell. Och då ser vi ju att elektriker i högre grad blir engagerade i våra installationer nu än ifrån allra första början då det bara såldes solpaneler med eller utan ferroampanläggning. Nu ser vi att vi rör oss mer åt den typen av installatörer som vill bygga mera. Och det är en drivkraft som skapar en grogrund som personligt intresse kan plantera och få sin installation utförd på ett proffsigt och bra sätt. Så det är viktigt. Den andra delen det är partnerföretag. Man tänker att det här tankesättet runt flexibilitet och så vidare, att skapa ett ekosystem där olika företag som inom fjärrvärme, fläkt och rör och allt vad det är för någonting, alla tänker på samma sätt. Att det här handlar om att det handlar inte bara om energi, utan det handlar om en hållbar elnät också och alla de funktioner som kommer med. Då får vi många som drar i snörerna. Mm. Tack Mats. Kajsa, har du någonting att dela från den forskningen som är gjord hittills, eller dina tankar? Nej, men alltså med risk för att låta som en papegoja, men jag tror verkligen att öka medvetenheten är en nyckelfaktor här för att öka acceptansen för tekniken som jag tror är faktiskt i slutändan är den som ska rädda planeten. Jag har med mig ett citat som, för att belysa en sak här som min mamma som är måttligt insatt i min forskning gjorde mig ändå uppmärksam på ett kort citat i gårdagens Aftonbladet. Rubriken är: hur ska vi fördela elförbrukningen? Jag är pensionär, vilket innebär att jag kan köra min tvättmaskin eller dammsuga när som helst på dagen. Vår mest miljövänliga el kommer från sol, vind och vatten och kan inte alltid lagras. Därför undrar jag varför ingen berättar för oss pensionärer hur vi ska fördela elförbrukningen under dygnet för att göra mest samhällsnytta. Underskrivet mormor. Det här verkar ju vara en ovanligt påläst mormor, men jag tror att fler måste tänka som henne. Och att det är vårt ansvar och vi som vet att det är viktigt att få ut det budskapet. Det var ett väldigt fint citat, eller fint brev. Men jag tänker vi ska hinna med en till fråga här och jag tänker ni jobbar med de här frågorna dagligen på olika sätt och vis. Så jag tycker ni har egentligen ännu bättre koll än vad jag har på att tänka vilka de mest spännande frågeställningarna är på området. Så jag tänkte skicka frågan till dig först Jesper. Men liksom, vilka är de nyaste eller viktigaste frågeställningarna på området som ni står och klurar på nu på Krafthem? Jag tror lite det som Mats var inne på, men också Kajsa, just det här med partnerföretag, och jag tror vi ser ett nytt sätt att jobba inom energibranschen där många företag kompletterar varandra, och det innebär också att samtliga företag och alla aktörer kan samverka och sprida kunskap mot både slutkonsumenter men också företag som inte är insatta i energibranschen, hur pass viktigt det här är och varför det behövs och att det bidrar till liksom ett mer resurseffektivt elsystem. Toppen. Mats, du nickar. Har du samma frågeställning eller något annat? Nej, det är precis allt det här. Jag satt idag, som jag nämnde i våran församtal här, och träffade en BRF-ordförande med hans styrelsemedlemmar. Och då märker man hur svårt det är att förklara tekniska saker, komplicerade saker för folk som inte går i de här tankarna hela dagarna. Så det är något som jag tror branschen behöver hitta nya liknelser och kanske få hjälp av forskningen. Att hur förklarar vi effekt? Hur förklarar vi att systemen fungerar? Och hur kan vi leverera vårt mätdata, för vi har enorma mängder mätdata. Hur kan vi leverera på ett sådant sätt som gör att företag som är bra på visualisering, rapportgenerering, skapar ett engagemang? Så där tror jag det finns massor att göra just i det som Kajsa var ute efter. Att man förstår. För vissa saker kan tekniken ta hand om så pensionärer inte behöver sätta igång, utan det kan tekniken ta hand om. Men att man är med behöver man få en bekräftelse på. Det tror vi alla gillar. Få bekräftelse på att vi gör något bra.
Ja, men tack. Och jag tror att vi får stanna paneldiskussionen där. Men vi har fått en fråga på chatten, så jag tänker att jag ska fråga den, så får vi se om vi kan få ett kort svar. Och den är till Ferroam, och det är: kommer Ferroam kunna förmedla en aggregator för flexibilitetstjänster när man installerar deras teknik? Ja, intressant fråga. Jag tänker så här, och Ferroam också, att när jag nämnde tidigare att vår teknik är lite grann som ett LAN där vi bygger lokalt. Så ur byggsätt och flexibilitet och skalbarhet så är vi som ett LAN, Local Area Network. Men när vi talar om funktionalitet och väldigt mycket av uppkoppling och så vidare, då är vi mera som en sån här, en smart telefon. När man har hårdvaran på plats och en flexibel hårdvara, då ska man kunna välja den aktör som man tycker passar bäst för det där jag är, den situation jag har, den fastighet jag har. Och där tror vi att det kommer finnas ett antal olika leverantörer som går under paraplyt aggregator. Det går andra appleverantörer som kanske står under optimering med väderleksprognoser och visualiseringsverktyg och så vidare. Så vi tänker oss en splendura utav olika aggregatorer, och så får de kriga om vad de är bra, precis som vi krigar om bakom mätaren om vår teknik, att den ska vara det mest flexibla. Det tror jag blir den bästa framgångsfaktorn också, därför att då strävar vi hela tiden efter excellens. Tack Mats. Och ni tre ska ju få komma tillbaka om lite knappt 10 minuter igen. Det blir på engelska. Men tack för nu, så går vi vidare till nästa samspelsprojekt. Tack Johanna.